Hej och välkomna! Idag ska vi prata om vart vi tar vägen vid en kris och om platser som blir trygghetshubbar. Det här är den 5:e livesändningen i vår serie Redo att räknas och alla tidigare sändningar finns att hitta på webben. Jag heter Sara Undermar och är kommunikatör på Landsbygdsverkets kansli, ska jag säga också. Och du som tittar får väldigt gärna vara med i det här samtalet genom att skriva frågor eller kommentarer i chatten. Håller du med eller håller du inte med? Skriv allting där så plockar vi upp det under tiden. Och vi börjar faktiskt med en fråga till er som tittar redan nu. Vart tar du vägen vid en kris? Skriv ditt svar i chatten så återkommer vi till det lite senare. Och under tiden ni funderar på det så ska jag välkomna in våra gäster. Vi har Anna-Maria Axelsson som är förbundsordförande för Sveriges civilförsvarsförbund. Vi har Björn Körlof som är expert inom kris, särskilda händelser och totalförsvar på Bygdegårdarnas riksförbund. Och sist men inte minst Linda Aronsson som är verksamhetsutvecklare ska jag säga på Lider Sjuhärad. Vi börjar med dig Anna-Maria. Ni på Civilförsvarsförbundet arbetar med civilsamhällets roll i totalförsvaret och mycket handlar ju om att utbilda människor och engagera människor i krisberedskap. Hur ser du på det här med föreningslokaler som en del av det civila försvaret? Ja, jag har funderat rätt så mycket på det här eftersom det ser väldigt olika ut hos oss. Det är ju väldigt sällan vi har egna renodlade föreningslokaler. Vi är väldigt ofta inhysta i någon typ av kommunal lokal och ganska ofta att vi har tillgång till konferensrum och sådana saker på brandstationer eller kommunala byggnader. Men varje gång som vi är ute och faktiskt gör någonting så använder vi oss av olika typer av lokaler. Och vi har ute då i vårt avlånga land väldigt nära relationer och kontakter med olika typer av föreningar som huserar lokaler. Så att där är ju lokalisering. Sen är det ju intressant det här med samlingsplatser och hur det ser också olika ut över landet faktiskt. Mm. Och Björn, du har ju lång erfarenhet av krishantering och totalförsvar både i teori och praktik. Och på Bygdegårdarnas riksförbund har du de senaste åren arbetat med att beredskapsanpassa landets bygdegårdar. Och förra året fick du också årets folkbildningspris av Studieförbundet Vuxenskolan just för det här arbetet. Hur ser du på bygdegårdar och föreningslokaler som en del av vår civila infrastruktur? Väldigt viktig och bra fråga. Bygdegårdarnas riksförbund är ju en stor organisation, mycket större än vad man normalt tror. Det är ju över 1470 bygdegårdar över hela landet. De är välanpassade för att kunna vara en sån här trygghetspunkt eller en särskild samlingsplats. Med lite extra resurser så kan de bli väldigt viktiga och de pekas ju ut i den här senaste utredningen som landshövdingen Graf gjorde om särskilda samlingsplatser, så pekar man ut bygdegårdarnas roll i det hela. Och där ser vi det som väldigt viktigt att vi nu får en roll i kommunernas beredskapsplanering helt enkelt. Att man knyter bygdegårdarna till kommunernas beredskapsplanering. Då får vi en tydlig och bra roll i den beredskapsplanering för både kris men i värsta fall då krig som kan behövas. Och det pekas ju bland annat ut i den här utredningen hur viktigt det är att hitta lokaler, samlingsplatser vid utrymningar och flyktingsituationer och människor som blir vilseförda på olika sätt under allvarliga händelser. Och då ska de vara förberedda, de här bygdegårdarna, för att kunna ta emot människorna. Och det är det arbete vi håller på med, både med utbildning men också med kontakter med kommunerna för att få det här till stånd. Och vi ser väldigt mycket framåt vad som händer nästa år, där förhoppningsvis ganska mycket pengar börjar komma och strömma ut till kommunerna för deras verksamhet med lokala samlingsplatser eller särskilda samlingsplatser som de heter i den här utredningen. Mm. Och
Linda, ni på Lide Sjuhärad har ju ert beredskapsprojekt Redo som stärker lokalsamhällets förmåga att agera i kris. Och du är också själv instruktör i HLR och första hjälpen och överlevnad har jag förstått. Men det kan du lite kort berätta vad ni har gjort i det här projektet? Ja, i det här projektet, det skulle från början vara en ganska avskalad insats. Vi såg att det fanns ett stort intresse för beredskapsfrågan. Vi såg att det var många som funderade på vem gör vad? Vad gör samhället? Vad behöver jag klara mig själv med och hur kan liksom folk hjälpas åt? Så det blev en ganska avskalad projektansökan där vi skulle göra 8 stycken workshops tillsammans med bygdegårdsdistriktet i Sjuhärad och även Studieförbundet Vuxenskolan. Så då åkte vi ut, vi satte ihop, jag och en beredskapsexpert, Torbjörn Selin, vi satte ihop en workshop där vi var ute och körde workshops helt enkelt, fick folk att fundera på vad är det för kris här, hur kan vi jobba tillsammans? Det gjorde vi en höst 2023, det blev så lyckat så att vi förlängde projektet, gjorde en mässa i en liten skala och sen blev det en ny omgång workshops av väldigt praktisk karaktär där vi mer hands-on faktiskt kylde ner en bygdegård till 16 grader. Strömmen gick och det kokades kaffe på trangarkök och fikat bestod av räkost på knäckemacka. Så det var all in liksom, så här blir det vid en kris. Dessutom anordnade vi en stor beredskapsmässa som vi kallar Pepp och Prepp. Det skulle gå lite i glada toner, vi är ett allvarligt ämne men vi ville faktiskt bidra till att titta här vad mycket bra människor och organisationer och företag som jobbar med frågan. Där fick vi 2000 besökare, vi hade över 60 utställare med frivilligorganisationer, företag, myndigheter och 11 stycken föreläsningar. Så det var lika mycket en kompetensinsats faktiskt som en mässa kanske. Och kvar har vi en hjärtstartarsatsning där vi ska dela ut hjärtstartare eftersom sjukvård också är en viktig del i beredskapsfrågan. Ja, men precis. Och det här lokala engagemanget som ni i Lider inte minst upptäcker finns, eller vet om finns lokalt, och som bygger de här starka nätverken. Hur kan man använda den här kraften i beredskapsarbetet skulle du säga? Alltså den lokala kraften är beredskap. Ute på landsbygderna till vardags så är föreningar och organisationer så himla vana att jobba tillsammans. Och har man ett löpande pågående arbete kring aktiviteter, information, service, då går det ju jättesnabbt att ställa om till att bli ett stöd och skapa trygghetspunkter och annat när krisen kommer. Det har vi ju sett många gånger med skogsbränder där LRF är snabbt framme och bidrar eller Missing People behöver en plats att vara i en bygdegård eller hembygdslokal kanske. Så det är en jätteviktig kraft tycker jag som man måste kanske räkna med lite mer än vad man gör idag. Jättespännande och jag ser att en del har svarat här också kring var de själva tar vägen. Vi har Johanna skriver att hon har församlingshemmet skulle hon gå till i en tid av kris. Ulrika skriver kommunhuset. Ingrid skriver Folkets hus är också en bra samlingsplats. Och så har vi Johanna skriver här och Kungsbacka kommun där jag bor har kommunen dragit ner stöd på alla föreningars lokaler så att man ska dela skolor och kommunala byggnader. Birgitta skriver bygdegård att hon kommer dit och jag ser att vi också fått en fråga här i chatten. Hur ser intresset ut från unga? Är de med och utvecklar? Vill man med och utveckla samlingsplatser? Vad säger ni om engagemanget? Hur har ni upplevt det, Björn? Har de unga varit engagerade i ert arbete på något sätt? Vi bedriver ju utbildning, dels ihop med Studieförbundet Vuxenskolan som har 2 studiecirklar som vi har hjälpt till i samarbete med dem att ta fram underlag till. Den ena har fokus på bygdegården, ett nav i kris, och den andra har mera inriktning på kriget faktiskt, hur man ska hantera olika förhållanden som då kan inträffa. Och sen bedriver vi på uppdrag av Myndigheten för samhällsskydd och beredskap en ganska omfattande utbildningsverksamhet och MSB vill att vi ska försöka nå så många unga som möjligt. Så i vår, om jag får kalla det för det, propaganda för den här utbildningen så vänder vi så mycket som vi kan till unga människor och vi har sett då att på de här
träffarna som vi har med den här utbildningen så börjar det komma fler och fler unga människor. Och när vi frågar dem varför vill du vara med på den här utbildningen? Jo, därför att jag tycker att det är ett viktigt ämne och för att jag ska veta vad jag ska göra om det händer någonting. Så att det börjar att vakna till liv mer och mer. Men en brist är ju att gymnasieskolan för sent har börjat att ta tag i den här frågan om beredskap. Så nu trycker ju regeringen på att man faktiskt ska ha undervisning i sådana här frågor i gymnasieskolan. Och då blir det också lättare att vända sig till unga människor och säga att du kan med bakgrund av vad du har lärt dig i skolan så kan du vara med i den här studiecirkeln eller gå den här utbildningen eller vara med i den här föreningen. Och då gör du en insats för beredskapen i landet. Och det är viktigt när så få människor ska göra värnplikt, det blir väl fler och fler kanske, men det är så få som gör värnplikt och därmed så är det många människor som undrar vad ska jag göra då? Det är ingen som liksom bryr sig om mig och vad ska jag ta vägen och sådär. Och då är det viktigt att man drar in dem i föreningsaktiviteter och föreningsverksamhet så att de känner att jo, jag har en roll att spela om det skulle hända någonting allvarligt och då vet jag vad jag ska göra och vart jag ska gå. Anna-Maria, vad säger du? Är det en utmaning att nå de unga eller hur upplever ni det från Sveriges Civilförsvarsförbund? Jag ser väl att vi har en trendförändring. Vi har inte haft så stort intresse från de unga under en period, men vi har sedan i alla fall några år tillbaka haft en satsning då med en stor utställning om totalförsvarsarbete och undervisning mot gymnasieskolan. Vi har också satt en alldeles särskild budget kopplad till ungdomar och ungdomsledare. Starta igång vårt ungdomsråd, en av våra målsättningar nu för de närmaste 2 åren i verksamhetsplanen som vi har lagt. Ungdomsledarna som vi har utbildat och de är ju också utbildade till att gå ut i sin egen skola och liksom hålla då den här totalförsvarsinformationen och det är väl här vi ser att också utmaningen är att inte göra för unga utan göra med unga. Därför att det är då det blir målgruppsanpassat fullt ut. Men det här kräver ju att vi hittar liksom de här första initiativtagarna och där har vi både avsatt som jag sa nu särskilda medel och vi har en särskild satsning att vi ska få igång ungdomsrådet igen. För att få målgruppsanpassningen och få också de här intresset tror ju inte vi att vi gamla tanter och farbröder som utan det är ju att man pratar rätt språk till rätt målgrupp och att det också målsättningen är att man gör det tillsammans och då gör man det inte för utan man gör med och tillsammans. Så det är väl så vi ser, men faktum är att vi ser ju det som Björn också säger här att det kommer mer och mer unga personer eller yngre och yngre personer till utbildningarna och många av de här studiecirklarna som är igång är ju väldigt många av våra instruktörer involverade på ett eller annat sätt även som studiecirkelsledare många gånger för det finns jättemycket fina satsningar ifrån alla studieförbund runt om i Sverige faktiskt och vi är uppvaktade så att även om vi har egna medel och jobbar också med vårat som heter Din trygghet så är det ju också möjligt att man går in och förstärker då som studiecirkelsledare på vissa ställen och det är vi en uppvaktad organisation. Så att, och jag håller med att vi ser trenden i alla fall. Och att beredskap engagerar på så många olika sätt idag. Beredskap och hållbarhet är också något som vi liksom trycker mera på för att inte man ska ropa på vargen hur länge som helst för då blir inte mottagligheten heller så hög utan att det blir då viktigt att vi får in det som en normal, precis samma som vi pratar om miljösidan så ska vi också prata om beredskap lika naturligt, att vi är beredskapshållbart och miljömässigt hållbart i allt vårt systematiska arbete och då ensam kommer kanske långt men tillsammans så kommer man mycket längre. Det är ju, så är det ju.
Vad säger du Linda, hur har intresset från de unga varit för det ni har gjort i ert projekt? Ja, det var en reflektion vi gjorde efter första höstens workshops att medelåldern var kanske lite högre än vad vi hade önskat. Men om man funderar ett varv på det så kanske det inte är så konstigt egentligen. Jag själv är tonårsförälder, har barn mellan 16 och 22. Jag tror ärligt talat inte att de nästan har upplevt ett strömavbrott i sina dagar alls. Krig vet de inte vad det är. Liksom, de har ju växt upp under helt andra former än människor som kanske är 50-60 i alla fall. Så jag tror inte det är så konstigt att ungdomarna inte dyker upp en tisdagkväll i bygdegård när vi kör beredskapsworkshop. Men det vi gjorde inför andra omgången var att vi vill ju ändå jobba med detta och på något sätt få ner lite yngre människor. Så vi tog kontakt med LRF Ungdomen som har gjort ett fantastiskt jobb i att vara med på våra träffar, prata om livsmedelsförsörjningen i Sverige och också att de hjälpte till att dra dit lite ungdomar. Just nu sitter vi och tittar, vi ger oss inte, så att vi tittar nu på ett upplägg. Skulle man kunna göra det här lite till en utmaning? Kan vi hitta på ett upplägg där vi lockar ungdomar att kom här, anta utmaningen. Ska vi sova över i en, jag vet inte, scoutgård, bygdegård någonting? Det finns ingen ström, det finns inget vatten. Hur löser vi detta tillsammans? Det är nästa grepp som vi tänker testa. Men vi letar just nu ungdomar som är med och utformar det konceptet. För precis som du säger, jag tror det var Anna-Maria som sa, här får man inte missa målgruppen. Det är så lätt att vi vuxna sitter och planerar för ungdomar och undrar varför kommer de inte? Men det är ju såklart ungdomarna som ska forma ett sådant upplägg. Så vi får se om det kan vara en väg att gå. Spännande. Får jag hoppa in med en liten bubbla där. I bygdegårdarna så har vi gjort en satsning mot alla ungdomar som sysslar med EPA-traktorer. Och det var ett väldigt bra grepp visade sig. Det var många som var tveksamma till det där. Men det var ett väldigt bra grepp och det kom väldigt många ungdomar och ville meka med bilar och prata bilar och vad man skulle göra tillsammans och sådär. Och det där var ett grepp som kanske man kan fundera på vilken sorts intresse har ungdomar och går det att dra dem till bygdegården och göra de där sakerna som de är intresserade av. Och därutöver då börja haka på med vad kan man göra i en bygdegård och hur vill vi vara med och hjälpa till här och sådär. Så det visade sig vara ett jättebra grepp. Och jag vet att i Dalarna, jag tror att det var i Nusnäs, så kom det oerhört många ungdomar med sina bilar och ville prata bilar. Men då började man också prata om vad bygdegården gjorde och vad man kunde göra där. Så det var ett intressant och kul grepp att få ungdomar att komma med i föreningslivet. De hade ju liksom hållit på med sina bilar var och en för sig ganska mycket, men nu blev det liksom organiserat. Jättesmart grepp tycker jag. Det är nog helt rätt väg att gå. Vi har också ett stöd kopplat, redo pratar vi om vårt projekt, men vi har också ett mikrostöd kopplat för att när man pratar beredskap så bubblar det ju ut i bygderna och då vill ju folk om medel och genomföra det. Och där har vi faktiskt haft en förening med ungdomar som genomförde en överlevnadsdag. Så de tränade vattenrening och de gjorde allt möjligt. Friluftslivet hänger ju jättemycket ihop med beredskap. Så att det var faktiskt ett ungdomsinitiativ som vi har genomfört här. Jättekul. Spännande, det är mycket kul satsningar som är på gång. Ni som tittar får gärna fortsätta ställa frågor. Jag tänkte en fråga till dig Björn. Vad behövs rent praktiskt för att en lokal snabbt ska kunna växla från vardag till trygghetshubb i en kris? Det börjar någonstans i juridiken. Vi jobbar ju väldigt mycket med att vi ska få kommunerna att vara initiativtagare. Eftersom staten och regeringen säger att det är kriget som vi nu måste i första hand fokusera på, även om det känns obehagligt och svårt. Men det är där som pengarna kommer att komma från staten ner till kommunerna. Ni ska satsa på att bygga upp en bra beredskap för kriget, för att göra de här särskilda samlingsplatserna och trygghetspunkterna. Och då kommer det in, vad kan kommunen då göra för att få en bygdegård att bli en jättebra sån här hubb eller en sån här trygghetspunkt. Och då behövs det till exempel ofta reservkraftaggregat. Det är en sån här satsning som många kommuner redan har börjat med. Det kan behövas att man tittar över brunnarna som är anknutna till en bygdegård. Är de
sådana att de faktiskt går att använda, eller har de blivit för smutsiga eller inte används längre. Går det att rensa ut brunnen och koppla på pumpar och vattenreningsaggregat och sådana här saker så att vi har säkert friskt vatten. Går det att göra köket lite större och lite bättre så att det går att anordna utspisningar till större antal människor än som man normalt håller på med. Går det att anordna övernattning, och hur ska det göras i så fall? Kan man ha ett förråd med sängar och sängkläder som man kan ställa upp i bygdegården? Går det att bygga upp tält på en plan utanför bygdegården så att man har möjlighet att övernatta där och använda bygdegården som värmeställe och som utspisningslokal och så vidare. Så det finns ett antal praktiska frågor som man kan börja jobba med, och jag vet att en bygdegård nere i Häradsbäck har startat ett projekt ihop med en firma där man försöker att få fram en alternativ elförsörjningsmodell som inte är ett kraftaggregat utan som bygger på någon kemi, tror jag det är, utan något slag som gör att man inte är beroende av bensin eller diesel eller vad det är för någonting. Så att det finns många tankar om hur man ska utveckla bygdegårdarna så att de blir mera kraftfulla paket att använda vid en kris. Men där måste man ju ha en koppling till den kommunala beredskapsplanen. Och det är den som vi försöker få ihop hela tiden. Och många kommuner är på hugget med det här. Och en del säger, nej, vi väntar tills att vi får pengar ifrån staten då. Så det är där som kopplingen måste vara. Och den här utredningen som jag nämnde tidigare, landshövdingen Grafs utredning, han säger det att det måste till statliga pengar, och han föreslår ju stora belopp, 13 miljarder är ju hans förslag, så det är inte småpengar heller som det handlar om. Och så ska vi säga då i sanningens namn att bygdegårdarna är ju inte den enda lokalhållande samlingsmöjligheten. Det finns ju Folkets hus och Vi och våra gårdar och folkhögskolor och många andra också som man kan titta på. Men bygdegårdarna är ju den klart största organisationen, så att vi tycker att vi har lite lead på det här. Mm. Ja, men precis. Och på tal om resurserna där, många av de här lokalerna drivs ju av små föreningar med kanske ganska knappa resurser. Jag tänker, Linda, hur kan man stötta dem? Finns det några sätt genom Leader att göra det? Ja, men absolut. Genom Leader, vi jobbar ju med lokalt ledd utveckling, så alla Leaderområden har ju sina olika strategier och olika insatsområden. Men de allra flesta bidrar ju vi bidrar ju alla till platsutveckling och nätverk och liksom den typen av verksamhet. Så att ja, många gånger kan man söka Leader-stöd för den här typen av satsningar där man utvecklar sin verksamhet och skapar nätverk och så. Och när det gäller resurser så är det ju både, tänker jag, prylar som Björn är inne på, energilösningar och annat. Men det kan också vara utbildning. Och sen tror jag jättemycket det här med partnerskap. Alltså att kommuner, jag upplever just nu att vi har ett tempoproblem här, att civilsamhället är så himla på tå och det finns så mycket vilja och driv och engagemang och man vill liksom, kom hit, vi vill vara en trygghetspunkt, hur gör vi? Och stackars kommunerna står och väntar på direktiv och pengar och kan inte, det blir en krock där ibland. Jag tror att alla vill samma saker, men man vill göra rätt och så blir det lite sådär, ni vet, snabbt civilsamhälle, lite långsammare procedurer i myndighetsvärlden. Så att kanske hitta andra lösningar så länge då, inte bara sitta och vänta. Det är inte min grej nämligen, att vänta, jag är inte så bra på. Men om man då kanske tittar på partnerskap och överenskommelser lite mer lokalt så länge. Det finns ju FRG, sådana här resursgrupper, men det finns också överenskommelser, jobbar man med i Västra Götaland till exempel. Så det finns ju många lösningar tror jag. Och som enskild människa kan det man kan göra där är ju att bli medlem i en förening som man tycker är ett bra jobb. Bara den lilla medlemsavgiften bidrar ju, men också att man blir en person som kanske kan bidra i föreningsarbetet. Också viktigt. Ja. Då vill jag bara göra ett litet förtydligande när du nämner. Ja, när jag tänker FRG är ju ingen egen organisation. Den frivilliga resursgruppen är ju en avtalsskriven resurs hos kommunen. Och för att man ska vara med där så behöver man vara med i en frivillig försvarsorganisation. Så precis, jag tänkte att det var ett exempel på överenskommelser och olika typer av partnerskap tänker jag som sker idag. Och att de går att bredda, så att det är bra förtydligande.
Och Linda, vad skulle du säga ger mest effekt att lägga pengar på? Ni har ju de här mikrostöden till exempel. Där är ju ganska mycket, vad jag förstår, ganska små insatser men som kan ge ganska stor effekt. Ja, alltså vi tycker de är helt fantastiska, våra mikrostöd. Just i beredskap, vi har massa olika tematiska mikrostöd, men det som vi kallar beredd handlar ju om allmännyttiga beredskapsinsatser. Där har vi beviljat i dagsläget 16 stycken små insatser. En del är för kanske 10-12 tusen och andra upp till 25. Och om man då tittar på effekter, ja, men vi kan ta ett exempel som är faktiskt efter ett par omgångar där, men en förening som sökte stöd för att lära sig mer om konservering. På 25 000 kronor så anordnade man 3 heldagar och jag tror att man tog emot 8-10 personer på varje heldag. Så säg att vi har 30 personer då i ett område som har lärt sig konservera, ta hand om maten de odlar, konservera den hemma, kan sprida den kunskapen till fler. För 25 000 kronor, det är ganska billigt, eller hur? Och för att få ut de där 25 000 kronorna så krävs det motprestation, är ju det här ideella engagemanget, att man lägger tid på det. Det är liksom ett krav som vi har. Så det tycker jag är bra. Och andra initiativ kan vara faktiskt lite reservkraft. Vi har haft en hel del hjärtstartare med då tillhörande utbildning på dem och HLR. Vi har haft en scoutscore som fick 16 sovsäckar. Då har ju de ett hus som de äger. De har en eldstad inne i huset de kan värma med ved. Jag tror att de har en egen brunn och en himla massa tangakök. De har rutiner, alltså tänk vilken resurs scoutkårer det är. De har rutin på att utfodra 100 pers på löpande band, för det gör de med vänsterhanden på ett läger. Och nu har de också då sovsäckar. Så blir det en kris så är ju den scoutkåren ett ställe man vill vara på. Får jag haka på där med en liten grej som jag vet att några bygdegårdar i samband med att de har haft de här utbildningarna så har det visat sig att det kommer människor som sitter på kunskaper och kompetens som inte tillvaratas riktigt. Det gäller till exempel personal som arbetar eller har arbetat i sjukvården och som inte gör det längre. Som håller på med en massa annat men som har sjuksköterska eller läkarutbildning. Och då säger man, ska vi inte ha er på en lista av möjliga människor som bör komma till en bygdgård om det händer någonting allvarligt och hjälpa till med att ta hand om människor. Det finns ju en del som kan ha blivit skadade eller traumatiserade och sådär. Och då säger en del, jo men det ställer jag naturligtvis upp på. Men det är bara det, man måste inventera dem. Var finns de någonstans och är de beredda att ställa upp? Och då man kan knyta dem till en bygdgård ihop med Röda Korset eller någon annan form som gör det möjligt att då ha såna här kompetenser som genast vet ungefär vad man ska göra och hur man ska göra det. Och sen kan man ha en liten övning där man övar hur får vi igång bygdegården, vilka kommer och vilka kan komma och vad ska vi göra om det händer någonting allvarligt. Och då ligger vi ju före kommunerna kan man säga med en sorts preliminär organisation som knyts till en bygdegård. Så att vi är, precis som du säger Linda, vi är lite före kommunerna för de är mer byråkratiska och det ska vara beslut i fullmäktige och pengar och alltihopa det där. Ja. Men så ska det väl vara, men... Ja, men vi är liksom lite, vi hoppar över de där skacklarna och börjar jobba direkt lite grann. Ja, det är det fina med föreningslivet. Ja. Ja, jättespännande hörni. Jag ser att det händer lite grann i chatten. Jag ska bara lyfta apropå det vi pratade om tidigare här. Johanna skriver, intressant. I Friluftsfrämjandet har vi redan naturligt ganska resilienta ungdomar. Får nu idéer om hur man kan använda de unga förebilderna i samarbetsprojekt. Kul Johanna, jättebra inspel. Och så har vi fått en fråga här också som vi ska lyfta. Det sägs att samhällen med hög tillit återhämtar sig snabbare efter kriser. Vilken roll har samlingsplatser för att stärka tilliten? Vad säger du Anna-Maria? Har du något svar på det? Ja, det är ju allting som är gemenskap och som bygger tillsammans med befolkningen, att man lär känna sitt närområde och de personer som man ju har i sin närhet gör ju att man också hittar
snabbare och bättre lösningar för att också återhämta sig. Det blir ju också en högre tillit i de områden där man har kunskap om vilka som bor runt omkring, vilka som kan göra vad. Den här kartläggningen eller som Björn pratar om här, den är ju ganska naturligt förekommande på landsbygden, på små orter där man vet vem man ska kontakta om man har problem med olika saker. Va? Så att det är klart att det är tillitsstärkande. Sen vill jag också trycka på det här med att man ser ju geografiska skillnader över landet på det här med vart man nu träffas i vardagen. Där bygdegårdarna är kanske en sak, men lanthandelns betydelse på många ställen, och lanthandeln är ju också en sån här hubb normalt där man får information, handla mat, men som vi har sett i stora kriser ökar markant i betydelse. Likaså macken på vissa ställen geografiskt. Så att det här är ju olika över landet, och det behöver vi också ha med oss när vi pratar om samlingsplatser och trygghetshubbar. Är det definitionen som kommunerna har fått, att man ska ha mottagning för inkvartering och värmestugor, eller är det där människorna som finns i de här områdena naturligt söker sig till att träffas? Så här är ju också en klar viktighet att vi sätter rätt definition. Vad är det vi pratar om? Vi har nya utmaningar kopplat till totalförsvaret, värdlandsstöd, där vi nu liksom också ska göra stora mottagningar, värme, vila, rastvila, mat. Det här behöver ju också lösas ut, och det kommer behöva lösas ut på olika sätt tillsammans med de myndigheter som har fått det här på sitt bord och planera. Och det ramlar ju ner, alla platser ligger ju i en kommun har jag hört. Så att någonstans är det här att med stor ödmjukhet ha en god och nära dialog och relation med dem som ska göra det här viktiga planeringsarbetet. Där är ju min organisation, vi är ju snarare de som kommer att stå upp för mycket av personalbemanning, mycket driftspersonal, mycket stöd, och även där behöver vi i civilsamhället kanske ta mera höjd för bättre samverkan och bättre samarbeten och överenskommelser i vardagen. Därför att då är vi, precis som ni är inne på här, vi är snabbare på fötter, även i händelse av större kriser så kan vi mycket snabbare komma igång. Det är väl känt att vi söker oss gärna till personer vi haft kontakt med på något sätt, som vi har ett ansikte på eller ett namn på, att vi i större sannolikhet söker upp även i händelse av kris de personerna. Så att nätverkande, samarbete i vardagen, i utbildningar eller i övningar, vilket jag gärna välkomnar framöver, att vi gör mycket mer saker tillsammans, alla aktörer i civilsamhället. För det där som vi liksom tar höjd för. Och det är tillitsbyggande, att vilja känna varandra innan. Mycket viktigt att ta med sig. Jättebra inspel. Och vad krävs då för att människor ska veta vart de ska ta vägen i en tid av kris? Eller är det vi som andra som får... Människor tar sig dit de kommer och så upprättar vi något efter det? Eller hur tänker du där? Hur vet man det? Det är ju den kommunala planeringen, om vi tänker liksom krisberedskap och våra beredskapsplaner. Där ska det ju finnas utpekade, de här platserna blir trygghetspunkter, men jag har väldigt svårt att se att i väldigt omfattande kriser att det är tillräckligt. Det kommer att finnas stora behov av utbildningslokaler. Det kommer att finnas stora behov av att människor faktiskt träffas i olika konstellationer för att kunna, alla kommer att behövas. Och saker som vi inte har kanske heller tänkt på förhand kommer att kräva att vi har möjlighet att träffas. Det är inte alltid det är lämpligt att ha den träffpunkten som för just sin insatsgrupp på den kommunala
trygghetspunkten eller på brandstation eller något, utan man kan behöva ha en sån här träffpunkt vid sidan om för att man ska kunna gå in och göra bra saker. Och det är också det jag menar med att man har lärt känna varandra innan. Min erfarenhet när jag har drivit stora insatser, det är att sådana här platser kan behövas, och de har behövts i alla sammanhang. Vare sig det är ett eftersök på en försvunnen person, eller att det är en flyktingmottagning, eller att det är skogsbrand eller översvämning, eller så behöver också personalen träffas och få fika, man ska lägga rapport, man ska ha stab någonstans. Och det ska oftast kanske inte vara mitt i händelsernas centrum, utan gärna precis vid sidan om. Så samlingslokaler, när det väl händer något, behövs i olika utsträckning alltid. Så att där är ju min erfarenhet att man har ett gott nätverk och kontaktpersoner, och att man där att hyr in sig i stunden i en sån här lokal. Men det kräver ju också att den faktiskt driftas i normaltid, och det kostar också mycket pengar. Så att där är vi i något moment 22 egentligen. Mm. Får jag haka på där, Anna-Maria? Det är jätteviktigt och bra på alla sätt det som du säger. Det som jag försöker trycka på, det är om civilsamhällesorganisationerna är bättre på tårna och ligger före, så måste vi nästan hjälpa kommunerna lite grann med att få igång deras verksamhet på ett bra sätt. Och ett bra sätt är att bjuda in kommunen till ett möte, till exempel i en bygdegård, och vara med i diskussionen om hur beredskapsverksamheten ska byggas upp, så att kommunen ser vilka resurser som finns och hur många människor det är som är beredda att hjälpa till. Och där har jag också märkt när jag har varit med på några sådana här träffar att en del kommuner tycker att men vi har ju egna lokaler, vi har ju skolor och äldreboenden och så vidare. Och då försöker jag säga, det har ni i och för sig, men skolorna ska fortsätta att drivas och behövs för skolverksamheten, och äldreboendet behövs för äldreboende, och där kan ni inte räkna med att hysa in hundratals flyktingar eller andra människor, utan ni måste vara beredda att organisera lokaler som blir extra resurser. Och då är det inte bara själva lokalen, utan det är ju resurserna runt omkring i lokalen, precis som du säger, Anna-Maria. Vilka människor med olika typer av kompetens man knyter till den här samlingsplatsen eller trygghetspunkten, och är de beredda att komma så fort som det liksom behövs. Då krävs det en organisation för det lite grann, så att det inte bara kommer människor springande och säger jag vill hjälpa till. Ja, hjälpa till med vad och hur? Så att det måste bli det är ju en sak som vi övar och utbildar på. Det som det är ju att vi har 290 kommuner, och att det ser väldigt olika ut hur långt man har kommit med den här planeringen. Det gör ju också att det blir väldigt olika hur mycket information som faktiskt går ut till lokalbefolkningen om vart man ska vända sig. Och har man frågor idag om vart man ska vända sig i kommunala, så bör man söka upp kommunen och ställa frågan. Hur ser det ut här? Och det är ju så att många, precis som du har beskrivit här, Björn, och även du, Linda, också i era kontakter med kommunerna, många inväntar ju lite tydligare besked, och med tydligare besked så menar de väl kanske egentligen mer pengar. Om vi ska för det är bara med beslut det kommer pengar. Det vi får göra under tiden, det är ju liksom att göra den här nätverkandet, kunskapshöjningen. Det är väldigt mycket saker vi kan göra tillsammans vad gäller de bitarna. Men det är också så att mottagligheten hos de här kommunala tjänstemännen är min uppfattning om att man inte ska tala om hur de ska göra, utan man ska ha en väldigt ödmjuk approach, och att man vill hjälpa till, men inte ta över och inte säga vad de ska göra, utan vi kan finnas här om ni behöver hjälp. Det är väl också, men lanthandelns viktighet där det är små orter långt ute i periferin där det inte finns bygdegårdar, det har vi också sett att där jobbar man i områden både i centrala
Skåne och även uppe i Jämtland med något som heter SOT-punkter. Som då är service- och trygghetspunkter. Man jobbar med aktivt och kommunala medel, reservkraft och vattenkraft och information kopplat då till naturliga samlingsplatser som jag ser det. För att det är ju lika som jag säger att macken kan ju ha den här betydelsen. De här få enstaka ställena som är öppet, det är oftast där man hämtar sina paket. Det är där man liksom gör allting i vardagen. Och att man då väljer att stärka upp de här punkterna även för kris är ju ett naturligt steg att gå. Så jag tänker att ju mer aktivitet man fyller en sån här punkt med, desto viktigare blir den ju. Så det viktigare den är i normaltid, i vardagen, desto mer sannolikt är det ju att man söker sig till samma punkt eller samma ställe, för att då är det en naturlig hubb i det samhället som man är i. Så tänker jag. Sen trygghetspunkter och definitioner på mottagningsplatser, inkvartering, det är ju någonting som jag tänker att vi som serviceorganisationer får vänta in. Där sitter vi ju knä på beslutsfattarna faktiskt. Jag tänkte Linda, ni har ju kontakt med kommunen också. Hur upplever du den här dialogen? Finns det, hur upplever du det? Ja, men jag tycker vi har haft ett jättefint samarbete med beredskapssamordnarna i vårt område. Alla de 8 kommunerna har funnits med, och det var precis där vi började det här projektet. Det var att jag kontaktade dem och sa, vad gör ni egentligen och hur kan vi komplettera ert arbete? För vi ska inte ha ett projekt där vi gör samma saker. Och de välkomnade det från första stund och har funnits med då på våra träffar. Och då känner jag väl att vi kan ha bidragit lite med kontakterna däremellan. Att kommunen faktiskt får en yta att hitta intresserade människor där ute, och även allmänheten får ett ansikte på vem som jobbar med frågorna i kommunen. Så de har varit med och berättat om olika typer av hot i samhället och kommunens roll, vad man kan förvänta sig och inte förvänta sig. Och jag kan ha förståelse för att kommunerna, de behöver förstås använda sina egna lokaler, sin egen personal som de väldigt snabbt kan sätta i arbete. Men det ena behöver ju inte utesluta det andra, utan vi som jobbar med landsbygdsutveckling vet att det finns rätt så stora områden på kartan där det inte finns lokaler som är kommunala. Och då är det ju andra föreningslokaler som blir ännu viktigare. Så det behöver inte vara antingen eller, utan både och det kan bara bli bra, tänker jag. Jättespännande. Vi ska alldeles strax runda av här. Jag ska bara lyfta den här kommentaren apropå det vi pratade om tidigare. Från Johanna. Jag har uppfattningen att folk lokalt runt mig inte har någon aning om vart de ska ta vägen eller vart de ska gå vid en kris. Apropå det vi pratar om. Det ser nog lite olika ut på olika platser i landet. Tänk vi ska avsluta med den här frågan också innan vi stänger ner för idag. Jag hörde för några veckor sedan att efter pepp och prepp kommer depp, och att vi behöver preppa även för det. Många P i den där meningen. Är det något som också ska ingå i trygghetspunkterna? Vad säger ni där? Jag stänger frågan fritt, vem som vill ta den. Jo, alltså jag kan ju haka på en gång. Det är ju så att en sån här trygghetspunkt, där tycker vi då som vi resonerar i bygdegårdsrörelsen, att där ska finnas människor som kan ta hand om människor som har traumatiserats på olika sätt eller har svårigheter med att ta hand om sig själva och sin vardag. Och då måste det finnas människor som har sån kompetens. Och jag vet att Civilförsvarsförbundet har en del sådana som utbildar, men framförallt Röda Korset, men även trossamfunden. Det finns diakoner och diakonissor som har särskild utbildning för det. Och de här kompetensresurserna, de ska liksom inte springa fritt i samhället, utan de behöver ju knytas till en plats där de ska vara beredda att ta emot människor i kris. Och då är det viktigt att människorna vet vart de ska gå om de känner att de får svårigheter som blir de övermäktiga på olika sätt. Var ska barn ta vägen som inte hittar sina föräldrar? Vem tar hand om dem på ett bra sätt och sätter dem i grupper där de kan vara ihop med andra barn och komma igång igen? Så att hela den här situationen med olika
typer av påfrestningar som människor kan råka ut för vid krig och kris, då måste man ju organisera en verksamhet som leder till att människor inte bara springer omkring planlöst i samhället och mår dåligt, utan att de knyts till olika verksamheter, och då är naturligt olika typer av samlingslokaler där det finns sådana resurser den viktiga punkten att försöka bygga upp. Och där tycker jag att det är också viktigt att där ska finnas så pass mycket bra information om vad som händer och sker under en kris, så att informationen också når människorna där, att de vet att de kan gå till en bygdegård och där finns sanningsenlig, adekvat och relevant information att ta till sig om vad som händer och sker runt omkring dem. Så att där har trygghetspunkterna inte bara liksom det här med utspisning och inkvartering och sådär, utan det är också en punkt där man kan förlita sig på att man får hjälp. Men jag tänker, Anna-Marie... Det är jätteviktigt, tror jag. Jag hakar jättegärna på här för att vi ser ju det här också naturligtvis, och vi jobbar ju på många ställen väldigt nära kommunernas POSOM-grupper, och vi är också i samarbete med så många lokala församlingar som också önskar vad gäller just de här delarna med psykiskt och omhändertagande. Och väldigt många gånger så är det vi som driftar de här samlingspunkterna, men man har särskild personal då som jobbar med just de här delarna. Men jag tänker att det här handlar ju också väldigt många gånger om meningsfullhet, och att vi hittar en gemenskap i vardagen, och kunskapshöjning är ju i sig också någonting som bygger mera trygghet. Så ju mera man får också den här tillitsbyggande och tillsammans, att man gör tillsammanslösningar, och man också stärker den här lokala föreningslivet, så kommer ju också man kunna mera naturligt jobba med meningsfullheten, och då blir inte kanske depp lika långt ner. Men många ställen ute på landsbygden, norra Dalarna, Norrland, har vi väldigt höga suicidsiffror, och där tror jag att vi kan också jobba tillsammans med att ta höjd för mycket mera utav det här meningsfulla, närheten, tryggheten, och att man har bättre arbete kring de frågorna också. Det ser jag som en klar förbättringsåtgärd. Och Linda, lite kort här, hur tänker du att man kan jobba mot den här deppen som kan slå till? Men jag tänker att det finns olika typer av depp. Dels det som vi pratar om nu som är ganska allvarlig krishantering och folk som är utsatta för liksom, skarpa saker i ett tufft läge. Men det kan ju också handla om mer pågående depp som vi är faktiskt en kris som vi hanterar varje dag i det här samhället nu, där folk mår väldigt dåligt och ensamheten har aldrig varit så stor, och då får man ju börja koppla lite på kulturens värde och det här att finnas i en föreningslokal där man kanske känner sig trygg i vanliga fall. Hur påverkar det Sveriges beredskap att vi slaktar stöden till studieförbunden, att kulturskolan knappt har råd att finnas till, att den här pågående vanliga vardagslivet där vi har meningsfullhet i vårt liv, hur påverkar det beredskapen i Sverige? Alltså, ibland behöver man kanske lyfta, nu blir det nästan lite politiskt här, men man behöver kanske lyfta blicken ännu mer och se hur saker och ting hänger ihop ibland. Så ja, efter pepp och prepp kanske vi hoppas att det inte kommer depp. Vi ska ju preppa så att det inte blir så deppigt, utan att vi kan hantera situationer och förbereda oss för att mota deppen i grind. Så vill jag avsluta, tror jag. Ja, det var bra. Bra slutord. Ja. Då har det faktiskt blivit dags att runda av. Stort tack till er, Anna-Maria, Björn och Linda, för jättespännande samtal i den här sändningen. Tack. Tack för att du fick vara med. Tack ska ni ha. Tack. Och tack så mycket för ni som har skrivit kommentarer och ställt frågor i chatten. Jättekul att se att ni är aktiva. Nästa sändning har vi om 2 veckor, den 12 november. Och då ska det handla om vad som händer med djuren och skogen när krisen så till. Vi har många olika ämnen i den här serien redo att räknas. Och som jag sa tidigare, om du har missat någon av de förra livesändningarna så finns de inspelade på våran webb. Då säger jag stort tack för idag och på återseende.